är för att presentera årets action i samarbete med Samsung Galaxy S8. Välkommen in, Clara Henry. Hej Guldtuben! Har ni en bra kväll? Vad härligt, det har jag med. Jag är här för att dela ut pris till årets action. Och bara det gör mig så här assugen på att typ köra parkour in på scen. Men jag gjorde inte det, för att jag är självmedveten. Men jag vet inte, alltså jag är inte så där jätteaction själv. Det som är mest action i mitt liv just nu är typ att om jag gör så här, då hoppar mina tuttar nästan ur. Den är jätteöppen. Men därför är jag såklart sjukt imponerad av alla som är och även inte är nominerade i den här kategorin. Ikväll ska vi hylla er. De nominerade är... Extreme Flippers. Skill Twins. Dumbass Productions. Rackartygarna. Fälkan. De som fått flest röster är Dumbass Productions, Rackartygarna. Nu undrar jag om ni är nervösa. Tänkte det. Och vinnaren är Dumbass Productions! Tja allihopa, det var kul. Alltså jag är sjukt nervös. Jag har inte varit och kissat någon gång, men jag eller inte. Jag har kissat i byxorna, men det är inte så viktigt. Jag har nu sketit på mig också ett par gånger. Jag trodde faktiskt inte det här. Jag är otroligt tacksam för det och otroligt glad att så många tycker det man gör är roligt. Och jag håller med dig där med. Men jag tycker det är viktigt ändå att det är kul att vi alla här gör något liksom som vi tycker är roligt och att man ska fortsätta göra det. Bara göra vad man kör, ja, vad man gillar att göra. Jag har gjort det ända sedan jag var jätteliten och ja, här är jag idag, så att man får väl ändå vara nöjd. Tack så jättemycket som alla har röstat. Tack.